Han var knepig, knepig. Jag var inte alls beredd på det. Nu kommer ju alla penisförstorare stå där uppe och skjuta på mig igen. Det är ju en bökig väg in det här, tänker jag på. Som måste döda så många innan. För att testa på den här hunden. Den där. Vi har väl den flaskan kvar, bra. Jag börjar fundera på vilken väg som är bäst, om det är smartare att kanske köra där uppe i tornet och hoppa oss ner här till gården. Ändå. Vi måste ju upp här. Medvetet, ta skydd. Den stora taktiken. Du, det är inte massa skit här nu. Oj, nu, jag glömde ju ta en def på den. Nu, då har du satt din sista potatis. Där. Hur levde jag det där? Exile hood. Såg ni att jag typ hade ingen hälsa kvar? De där kanske vi behöver. Ja, du dog där. Du var ju klantig, du. Vart dog jag? Okej. Okay. Då ska vi köra en charge-attack på den här lilla woven då. Får jag titta på den här sen då? Nu. Jag säger, fyra hälsa, jag tror fire är ingen minimum. Vi lockar på och sen kör vi bara här. Smyger vi på. Dog. Stamina attack, så ja. Nej, han är snabb. Stamina, som vi kan dodgea. Soon to be dead. Nu kör vi. Nej! Jag lever. Jag har inte ens varit nära på att dö här. Nej då. Nej!
hade ingen stamina kvar, annars hade han ju varit död där. Nu kan man dö. Du fick bara döda mig en gång. Fick man bara en Somber's Beast Blood, Old Fang. Okej. Den vill jag inte möta varje gång. Ja, vi får väl se vad det där stället har att erbjuda sen när vi kommer in. Uff, vad har vi nu? 12 000. Vi har en level i alla fall. Ja, det där gick i vägen. Nej, jag kan inte locka på någonting. Det brukar betyda att det är safe tills allting börjar vakna. Och som sagt, jag vill ju inte gå mellan de där om de där helt plötsligt bara får för sig att falla ner på en. Open area ahead. Okej, vi går. Okej, här har vi en sparplats. Kommer vi hela vägen ut hit nu kanske? Okej, vi aktiverar den bara så att vi kan fast-travla. Vi restar ingenting. Det här känns ju också skumt att det bara är en loot så här. Bolt Break Talisman. Bow ahead. Therefore try luring it out. Stormhill. Oh no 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 no. Det är ingen pipboxhytt. Hur många är ni? Jag har precis dödat. Åh, de är två i alla fall. Hinner jag? Charge. En till. Två. De brukar gå ner på två. Charge attacker på det här vapnet. Nej! Sluta! Bajskorv! Han hade varit död annars. Nu måste vi rymma här. Vi tar skydd här bakom. Okej. Så här gör vi. Nej, så är det en tredje också. Där var P-box-hytten. det är inte riktigt... Why can't we be friends? Why can't we be friends? Va? Sänkte han sin polare där? Slutade i eld också. Får slå en ärslor. Kom igen. Lycka ner igen. Boldy brave Sir Robin rode forth from Camelot. He was not afraid to die, oh brave Sir Robin. He was not at all afraid, he killed in nasty way.
Brave, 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 så Robin. Nästan då, vi smaskar lite till bara. Nu dog han. Nej, jag fick inte kalla på häst. Det var det jag försökte göra. Den enda potion vi har är ju den som har manaregeln också. Det är lite häftigt. Åh, jag skulle precis stortrulla. Vi får ta den där. Då tar vi skyld bakom de här pelarna här. Kör vi. Jag skulle vilja ha ditt pilbåge! Bam! Vi fick pilbågen! Woop, woop! Oh, nice. Vad skrymt. I did it. Grattis. I also did it. Okej. Okay. Någon gång får vi ju komma hit med att falla ner. Denna gång, nu är jag helt hundra på att vi kommer över. Vi går mot... Yes, vi ska ha motornet här nu. Stormwake Castle får vänta. Okej, vi kom därifrån över hela bron. Och jag blev ju givetvis jättenyfiken på att... Att utforska åt andra hållet först och främst. It's tightly blocked shut. Det var ju tragiskt. Då hade det jättegärna fått finnas en fasträmpunkt här då. Nej, ja. Jag vet ju att elden funkar. Det var inte riktigt det jag hade hoppats på. Jag tänkte att jag skulle försöka elda de här. Den första framtiden ser så stor ut. Var det en sån där jävel? Okej, det gick ju bra. Han hade inga vassa knivar på sig som vi de har gjort sig kända för. Snygga då. Folk har dött de där. Amateurs. Ha. Question. Hur kommer vi in i den där då? Beware of Duns.
Okej. Det fanns ingen sparplats här. Då måste vi gå igenom dem någon annan gång. Travel. Okej, nu springer vi fram och faller ner här. Vi har väl ännu inte restat. Då borde de där vara döda fortfarande, va? De lever. Då springer vi. Springer vi igenom här. Fort. Då springer vi igen. Oj, sluta huka det. Nu ska vi falla ner här. Då borde vi klara oss. Som jag såg att det fanns loot här nere. Om de kommer efter mig nu. Soft cotton. Ash of War Scarab. Ja, jag misstänker egentligen inte att softkotto borde funka här. Det är ju extrema höjder vi är på. Okej, jag har aggro. Jag kan inte fasttravla här nu. Och då vet vi ju om att när jag tar mig upp här nu igen. Att det kommer vara en P-box-skytt som kommer skjuta mig i ryggen och tycka att det är jätteroligt. Det vi dricker för att ge mig min nästa chans. Sen får vi bara hoppa upp och... Examina! Okej. Okay. Safe. Vad vet vi om här då? Här fanns det en hund. Den behöver vi inte döda igen. Utan vi tar... framåt istället. Så nu har jag ändå... Vi går upp till 20. Det känns bra. 20 känns som en bra lämplig nivå så här initialt. Ja. Nära. Storm Hawk Feather. Har ni dödat varandra också igen? Det är bra. Sista vänner. Liksom. Skjuter varandra i ryggen när man får en chans. Ska du komma ner eller? Här, då får vi charge för i alla fall här. Och här kommer ni. Och så gör vi en hoppattack. Och så byter vi lock. Och sen...
Det var på det berömda. Visst var det. Det ökända, berömda håret. Success. I'm dressed for success. He's dangerous. Got him! Vi kör heal här. Okej, okay. Hunden kan man behöver man döda man bara en gång, sen verkar han vara borta forever ever. Det är skönt. Backar vi undan. Åh! Skulle du ha ditt vapen? Kan inte du typ... Oh. Nej, droppa det. Jag kommer pilbågsskytt också från Gästrikland. Nej, så. Det var inte ens svårt. Jag fick ju typ pisk. Okej. Pilbågsskyttran för Partille. Nu ska jag... Gör en grej som betyder instadöd eller på oss. Då skulle jag i hälsenan. Satan vad svårt jag har nu då med dem där. Jag vill ju liksom upp och ta mina runes. Här var vi ju förut bak. Vi kom ju bakvägen och då hade vi kanske smartare att ta det. Exile Gauntlets. Jag sitter och funderar på hur vi ska göra det där på det smidigaste sättet där borta. Nej, så vi står här typ. Hur kunde vi träffa honom förut? Det går att förstöra dem här.
Nu hoppas jag att om man kan förstöra dem att de inte återuppbyggs, det hade varit det bästa. Så här, permanent destruction. Jag tycker jag förtjänar det i det här laget. Jag tror inte på det, men det känns ju bra att göra sådär i alla fall så att de fick veta vem som bestämde en kort stund. Okej, då ska vi försöka ta de här lite fint då, utan några större bekymmer. Okej, jag trodde jag hade sköld framme. Ska ni turas om här och döda mig? Där dör ni. Jag vill fortfarande ha det där vapnet, yxvapnet. Bara för att markera, precis. De vet om nu vem som bestämmer här. Det är liksom det handlar om här. Ta dig. Där, dig tar jag. La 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 ay la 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 la. Varför är det så många för? Ja, det var så mycket lättare om ni så få. Då kör vi. Där. Jag ville kasta mer eldbollar. Grejen var ju det att jag inte hade någon mana eller FP som det heter. Fiskepoäng. Okej, jag försökte bara ta din kompis där. Där. Aj! Det var ju, han är du för det. Jag spelar så uselt här. Okej. Okay. Ah, du stod en kille där! Okej, okay, var därför var det problem. Okej, okay. Bara som du vet så var det lite panik här. En arbalest. Jag markerar. Okej. Okay. What? Det är jobbigt när man tror att man är säker. Så är man inte det. Jävla. Okej, okay, nu ska vi se om det lönar sig att slå sönder dem. Det gjorde det inte. De står, de har byggt upp dem igen. Jävla oss.